Hej vloggen och hej alla mina älsklingar där ute. Vem är som att säga hej mina alla mina älsklingar? Ida Varg tror jag. Det ska vi inte säga. Det är hennes grej. Hej allihopa där ute. Jag har ju märkt att jag börjar alltid annars med okej, hallå eller någonting sånt. Början är alltid det svåraste. Okej, ni har ingen aning vad jag är. Inte jag heller. Välkomna till Destination Unknown. Gud, mitt ena batteri dog, men som tur är så har jag med mig två batterier. Problemet är att jag är i ett land, hörni, som inte är i Sverige, som inte har samma uttag som vi brukar ha. Så att nu har jag ett problem, nu måste vi gå ner till receptionen. Yes, hello. Yes, I need an adapter. Ta-da. Här har vi då första ledtråden på landet jag är. Ni kan ju börja gissa här nere redan. Några av er kanske redan har listat ut det. Jag är alltså hitbjuden utav Facebook och Instagram. Alltså de har liksom inte ens en kundtjänst. Så man har ju varit så här, finns de ens? Det är klart att de finns, men det går inte att få tag på Facebook eller Instagram. Det finns liksom ingen man kan ringa. Så att när jag fick inbjudan hit i form utav den här stora giraffen, ni vet, då fattade jag ju ingenting. Jag bara, okej, det här är spännande, det här är stort liksom. Nu ska vi äntligen få se lite människor som jobbar med det här på riktigt. Jag läste alltså som sagt då en bok på vägen hit. Och jag läste ut hela boken. Alltså det har inte jag gjort på flera år. Och jag måste faktiskt tipsa er om boken också. Men det får jag göra imorgon, för den var riktigt, riktigt bra. Gud, jag är så taggad. Hur ska jag kunna sova ikväll? Kolla på det här rummet förresten. När jag öppnade ytterdörren här och kom in, jag bara, jaha, ja men okej, jag får väl sova på en bäddsoffa i natt. Det gör inte mig så mycket. Men så kollar man hit och så bara, wow, det finns till och med en säng här inne. Är det kinesisk tapet? Jag tror inte ni förstår bara känslan att inte vara med sitt barn. Men nu måste vi röra oss härifrån. Nu går vi. Där, då är vi alltså nere i lobby. Jag såg faktiskt någon som jag kände igen här. Titta. Honom har jag bara sett på YouTube innan, men man känner igen honom i verkligheten också. Han ser precis likadan ut. Julian berättade precis här för mig att han har fått 125 miljoner views på ett klipp. Får jag klippa in en liten bit av det här? Ja, och sen så länkar vi till hela klippet, för det måste ni se på. What the fuck? That was fucking insane, man. Alltså jag tror ju på ödet, hörni. Och Julian har jag aldrig träffat innan. Men nu har vi suttit och pratat oavbrutet i typ 2,5 timmar. Det var lite så här obekväm stämning. Typ Jakob hade skämt sig över mig. För att som vanligt så sa jag så här: ska jag slå mig ner så kan vi äta tillsammans. Och då hade Jakob bara, han vill äta i fred, stör honom inte. Men det är typiskt med att gå och äta ett skal. Att så här, jag slog mig ner och vi åt middag tillsammans. Jag ska upp ändå ganska tidigt imorgon. Jag ska ändå försöka chilla lite, blogga lite. Och ni ska såklart få följa med, för att imorgon börjar ju allting. Det här var ju bara en liten sneak peek, tjuvkik. Så gott, så ses vi inom några sekunder. God morgon. Kommer ni ihåg igår att jag sa att jag hade gråtit jättemycket? Nej, det sa jag nog inte. Men den här boken började jag alltså läsa igår på flyget. Och den är redan slut nu. Gud, alla ni som har drabbats själva eller alla ni som har någon närstående som har drabbats av psykisk ohälsa, tycker jag verkligen ska läsa den här boken. Jag varnar för störtfloder av tårar. Det är några dikter här i. Okej, jag ska faktiskt läsa några av dem igen. Alltså jag har satt små så här flikar i boken som jag tyckte var extra fina. Boken heter då Skammen är inte din. Och den är skriven av Anicia Sundström Eriksson. Det gör ont och jag ser och känner dig hela tiden. Mer och mer nu för tiden. Det känns som att du tog, skändade, stal och berövade mig allt som var mitt. En del av mig som bara dog. Det var inte ditt, men du tog det ändå. Och jag slutade vara jag. Jag slutade känna, leva och vara i den kropp som var min då. Men jag är inte förstörd, ser jag nu. Jag är bara stukad och du tog ingenting, för det finns kvar. Jag finns kvar. Gömt, men på väg tillbaka. För idag är jag hörd. Idag är jag lite längre fram, Gud. Idag är jag lite längre fram. Ett par steg och du blir lite mindre. Alltså jag förstår verkligen vad hon menar när hon har skrivit den här dikten. Ja, det skulle inte bli en gråtfest den här morgonen. Men det kan vara lite mysigt också att få känna lite känslor så här innan man vaknar. Och det är så häftigt att man kan göra det genom en bok.
boktips, länkar här nere. Jag blev så himla sugen på att gå och träna, så att jag ska kolla ifall att det finns ett gym. Kan hända att jag fastnar i frukostsalen. Jag är också hungrig nämligen. Okej, vilken hiss kommer först? Den. Yes. Så, jag hittar rätt. Eller? Utan. Där. Smart. Det var en annan kille där inne och det var ett väldigt, väldigt litet gym. Alltså han måste på riktigt trott att jag var den lataste människan i världshistorien. För jag gick in, körde 10 minuter, sen bara, I'm done. Så nu är jag färdig och äntligen är det för frukost. Jag är typ varit vaken i 4,5 timmar. Man kan ju inte säga att jag tog tillfället i akt och såg ut när jag är utan honom. Men jag liksom njuter mer av den här egentiden bara för att ligga i sängen och typ göra vad jag vill i 2 timmar. Så nu har vi checkat ut och är på väg till... Vart var det vi skulle? Vita huset. White House. Ja. Och där ska vi då träffa upp 80 andra så kallade kreatörer. We're about to do a little magic trick for Margot. So Margot, I need something for you. Yeah. Like a ring or something. Yeah, I have a beautiful ring with a big stone. The more valuable ring, the better the trick. Jag har fått tillbaka ringen, så det var ju goda nyheter. Och jag tror ju någonstans att han kanske hade 2 ringar. Alltså en liksom, en ena handen och en i den andra. Jag tycker vi tittar på det lite långsamt när han kastar upp det sådär. Jag fattar ingenting. Paus här och så finns alltså en station där, där man kan göra sin egna gig. Så att när ni ser det här så kommer ni alltså kunna söka på, jag ligger inne här i en liten sticka, kommer ni söka på den här gifen och så kommer den upp till på Instagram när ni ska lägga in en gif i en bild. Snyggt, Marco! Nu kan ni använda min partygift varje helg när ni ska ut och kalasa. Did your body sound like a good idea? Yeah. Okay, awesome. So what I'm going to ask you to do is do as I say and do as I do. So breathe in through your nose and raise your arm. You just cut out 2 floats. Thank you. Float 4. Perfect. Kolla här. Jag är hemma. Här ska jag alltså bo ikväll. Kolla! Här är till och med min väska. Den har liksom redan hittat hit på något magiskt sätt. Alltså jag dör. Det här är det vackraste jag har sett. Nu vet inte jag om ni ser hur vackert det här är som det är, men jag kommer inte vilja åka härifrån. Kolla! Här är min toa. Wow. Och här är min dusch. Och här ska jag liksom sova i natt. Och kolla fönstret där ut. Wow! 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 Vad är det här? Hur kul! Ser ni han där borta som går där? Jag har ingen aning om vad det är han gör. Men han var precis här och strödde ut de här grejerna. Som ser ut som snö.
Alltså jag tror på riktigt att hans jobb är att få det att låtsas ut som att det har snöat här. För det här är inte snö. Det här är alltså... Jag vet inte vad det är. Det är salt. Jag måste säga att så här, det jag verkligen tar med mig efter den här resan, det är att det är den här, vad den här Jay sa igår, att när man jobbar med ett kreativt jobb men också jobbar mycket med mejl och går på möten som jag gör, så är det lätt liksom att man, alltså hjärnan slits mellan två världar, vilket gör att man inte kan göra båda lika bra om man gör dem på samma dag. Hans tips var ju då att 7-9 dagar i veckan så sticker han iväg och gör allt sitt så här kreativa innehåll. Jag funderar faktiskt på om jag typ ska ha en vecka per månad där jag bara gör massa roligt innehåll. Nej, men för vissa dagar så tycker jag att det är så svårt att vlogga och komma på idéer och man känner bara att allting man gör är dåligt. Men det är ju för att jag är stressad över allting annat. Oj. Så nu tror jag att min enda kompis här vill äta frukost med mig. God morgon. God morgon. Det är bra, ska vi äta frukost? Ja. I love you, bye bye, see you soon.